befinner oss inne i verkstaden hos Delvator i Eslöv. Vi är på deras maskindagar. Och anledningen till att vi befinner oss i verkstaden är för att vi ska prata om deras nya koncept Fast Track. Och det handlar just om hur lång tid en maskin tillbringar i verkstaden bland annat. Eller vad är Fast Track för något, Peter Erlandsson? Ja, Fast Track är egentligen, vi har valt ut 4 stycken av våra populäraste bandgrävare. Ja. Och 2 av våra populäraste hjulgrävare. Och bland annat vår hjullastare CV220. Ja, så sammanlagt 7 maskiner? Ja, sammanlagt 7 maskiner, ja. Så då kan man beställa någon av dem? Ja. Med ett fast utrustningspaket? Stämmer bra. Stämmer bra. Och då kapar man sin leveranstid? Det gör man eftersom vi har all utrustning redan på plats. Det har vi redan hemma, förberett. Och dessutom så, lite som det låter, det går för lite i kön. Vi har en lina på vår utrustningsverkstad som bara står och matar Fast Track. Ja. Jag kikar lite i den här broschyren om ämnet och tittar på utrustningslistan, och det är ändå bra. Ja, det är det. Absolut, absolut. Det saknas absolut ingenting för att kunna börja producera första dagen när du får maskinen. L8 spakar och rototilt och ja, stämmer. Ja, belysning, centralsmörjning, dieselvärmare. Jajamän, det saknar ingenting av den lyxgrejerna. Och sen om man tycker det är jätteviktigt med annan utrustning, så kan man ju boka en tid hos sin lokala verkstad och komplettera det med det efteråt. Det går alltid att komplettera efteråt, ja. Så först får man sin maskin och den är färdig att köra med. Men sen kan man välja att utrusta den vidare. Men då är det ett separat bokning. Ja, det stämmer. Det är korrekt uppfattat. Men det är ett smart koncept. Ja, det är det. Det är väldigt populärt. Stor efterfrågan på det. Så att, och eftersom vi har valt ut de här modellerna som vi vet är en stor efterfrågan på, så så tror vi på det här upplägget. Det gör vi helt klart. Och ledtiderna blir ju betydligt kortare då. Här har vi tittar på vad det är för modeller. Bandgrävare. Hjulgrävare. Och hjullastare också. Jajamän. Och vill man veta mer om det de närmaste tiden och befinner sig i Skåne, då får man ju bege sig hit såklart. Ja, det tycker jag absolut ska göra. Idag fredag och imorgon lördag förmiddag så finns det massor av maskiner, massor av personal som kan berätta mer om. Välkomna!